våldtagen, misshandlad och mobbad. Du säger att strunta i att gå till jobb. För att det är tråkigt. Du giter inte. Du har så mycket pengar ändå efter dina föräldrar. Du skiter i alla som räknar med dig. Men vad fan, då har du ju så bra. Och du är inte ens sjuk. Sätt dig istället in i hur kvinnan känner det som måste konfronteras med sin antagonist efter våldtäkt. Har hon något val? Eller den rånade pensionären som blev omkullknuffad och bröt lårbenet och blev av med hela sin mans pension. Hur gör hon? Eller den misshandlade flickan efter ett lägenhetsbråk där hon känner att hon måste tiga för barnens skull. Har hon rätt? Eller det mobbade barnet som måste återvända till skolan dagen efter för att ingen vuxen tror på honom och måste möta fruktan om och om igen. Kan han själv få bestämma? Eller hunden som blir sparkad varje dag för att den kissat på golvet efter att ha varit ensam hemma i 10 timmar. Har den själv valt att vara ensam? Nej du, dessa individer har inga val. Som du tror kunna ha hur mycket som helst utav. Du tänker inte på någon annan än dig själv. Och ser inte ifall du skadar någon annan genom att göra dina självälskande val för ditt eget välbefinnande. Hörra, den våldtagna kvinnan konfronteras med sin antagonist för att hon vill rädda andra människor från våldtäktsmannen. Den rånade pensionärsdamen ser sina föräldrars mycket och värdepapper för att ge sin rullstolsbundne man sitt bidrag och samtidigt ge en vit lögn om ett fall i trappa där för sjukhusbesök och inte göra sin man ledsen. Den misshandlade flickan anmäler mannen för hon tänker på sin kärlek till barnen som kommer först. Och det mobbade barnet går tillbaka till skolan och tar med ett mer stryk för att inte skaffa mamma och pappa fler bekymmer och besvikelser. Eller den ensamma hunden som blir så stolt och glad över husets hemkomst ifrån krogen att hon i sin lycka kissar på golvet. Nej du, jag tycker inte du har någon rätt att beklaga dig. Var en medmänniska, du kan börja med att gå till jobbet. Med vänliga hälsningar, en arbetskamrat.